fan lika stor som mitt fucking huvud. Det här ser ut som en stor marshmallow. Vi måste jobba. Jag försöker ju! Jag var panik. Hörni, välkomna tillbaka till tredje advent. Förstår ni att det är tredje advent nu? Jag vet inte, har jag fött nu kanske? För de här är ju lite förinspelade. Och det här är så pirrigt att jag kanske sitter och tittar på de här med en liten bebis. En liten bebis i famnen. Och med Ivy bredvid, John. Alltså gud, jag är så jävla pirrig för den här julen. Alltså det känns som att jag ska få världens bästa julklapp. Men samtidigt är jag så taggad på att veta när han kommer. För att jag vill planera det här nu. Och jag vill inte sitta på jul och han inte har kommit. Jag vill ju liksom fira jul med honom och liksom vara hela familjen. Ja, ni fattar. Men välkommen tillbaka till tredje advent tillsammans med mig. Och vi är tillbaka igen då med en gäst givetvis. Men innan vi tar in gästen så ska jag skåla in min... Nu är det verkligen ingen kolsyra kvar i den här Bea. Jag börjar fan tappa det på Bea. Vet du vad? Bara det så kommer jag bojkott och ta den i glaset. Jag gör så här. Skål på er för tredje advent. Nu börjar julen komma och jag är så jävla taggad på det här. Alltså vi fan vad mysigt det ska bli. Och jag är så taggad att ni är med mig på de här videorna och att vi gör det här tillsammans. Och det är alltså dags nu att tända tredje ljuset. Och fortfarande har jag sagt till Bea att kunde vi inte köpt tändstickor, men det har hon fortfarande inte gjort. Vi är kvar med den här jävla tändaren. Då kör vi hörni. Glad tredje advent på er. Jag är så glad att ni är här tillsammans med mig och snart är det jul. Och då som sagt får vi se vad vi gör den fjärde advent. Den luckan har vi som sagt inte planerat eller öppnat än. Det får bli en liten surprise helt enkelt. Men nu kör vi och tänder ljuset. Alltså det här känns som en repris på förra avsnittet. Nej, den har gjort sitt helt enkelt. Nu är alla tre ljus tända. Och det är dags att ta in den tredje sista gästen i den här setupen. Så nu kör vi. Välkomna till tredje advent med mig som julvärd. Gud, jag får öva nu. Julvärd, tävla är klar. Dagens gäst är Hanna Friberg som åker land och rike runt jorden över för att hitta sin kärlek. Men som fortfarande är singel. Känd som Hanna Licious. Hanna, vi har samlats här idag för att det är ju tredje fucking advent. Just det. Jaha, var det en sån sak? Bara en sån sak. Men vi ska inte ha det så trevligt du och jag. Det brukar vi inte ha. Nej, det är alltid någonting lurt. Varför är det alltid det? Ja, men det är för att det är du. Ja, jag vet. Ja. Det är väldigt varmt här inne också. Det är jättevarmt. Kan vi snälla öppna? Hanna, vi ska bygga pepparkakshus. Du, det här är jag så bra på. Jaha, nej är du? Ja. För det är ju inte jag. Är du inte? Nej. Jag är ju inte bra på pillepill. Nej, okej. Men Hanna, du och jag ska inte ha det trevligt på pepparkakshuset. Nej. Utan det här, det kommer med handikapp. Okej. Jag kommer ställa frågor till dig. Och jag tror att du kommer ställa frågor till mig, va? Ja. Har du förberett det? Ja. Du har inte gjort det? Alltså som att jag inte vet. Jo, jag har frågor. Okej. Jag vet vad vi ska göra. Och- Det är hårda frågor. Men Hanna, nu låter det som att vi är ett manus. Nej, men det är hårda frågor. Jag har ju fått uppgift att jag skulle ta med mig frågor som jag tror att du inte vill svara på. Och det har jag gjort. Och även frågor som jag vill svara på. För du kan ju inte bara ha dåliga frågor. Då Det kommer är vi ganska ingenstans. tuffa frågor. Vi har bara 3 handikapp i Ja. ljud. Jaha, okej. Så här är det, Hanna, vi ska göra den här sidorna. Du har din sida, jag har min sida. Var lite rädd om huset för Bea har sagt att det när som helst kan rasa. Okej. Så tryck inte för hårt. Nej, det är ett bygge från Spanien med andra ord. Precis, det är ett fuskbygge bara från Spanien. Det är inga konstigheter Nej, alls faktiskt. det är fraktat Vad jag ser nu så har ända hon också vänt på mitt tak. Den här ska ju vara neråt. Men det är sådana här små detaljer som man ser om man kollar nära på ett hus. Men det är ingen som gör. Tänk inte på det. Vi tävlar om vem som gör det snyggast. Okej. Okej? Jag kommer ställa frågor till dig, du kommer ställa frågor till mig. Om det är en fråga du inte vill svara på, om det är en fråga jag inte vill svara på, så kommer det komma handikapp till det här. Okej. Och det kan bland annat vara att till exempel högerhanden ryker, då får du bara lägga med vänster och det är svårt. Är du högerhänt? Ja. Nästa kan vara att vi behöver sätta på oss glasögon och jag kan säga jag har testat de här glasögonen, man ser ingenting. Okej. 3:an är jag livrädd för, det är tens. Och det är såna här stötar. Eller... Exakt, Åh gud, ja. det är så jävla Är obehagligt. det inte det jättefarligt? Det hoppas jag verkligen Nej. inte. Gud, jag är gravid också, Du Bea. är gravid. Det är helt okej. Det är helt okej. Det är säger helt okej. Toppen. Okej. Jättebra. Och sen sa vi också du och jag var väldigt tydlig med det flera gånger att så här, kom osminkad och så har vi bara mys. Du kommer ju med en glam look här. Ja. Varför behöver jag alltid vara den fula? I min egen jävla video. Men tänk, jag är singel, Klara. Jag behöver visa upp mig själv Jag på fattar. min bästa sida. Vem vet vad det är som kollar på den här videon? Det kanske är Ja, jag min vet. framtida kille Nej, jag som är vet. så, gud hon verkar härlig, hon har Ja. bra pepparkakshus. Ja, jag fattar. Ja.
Så jag behöver ju tänka på Jag min fattar. image. Jag fattar. Men vi ska sätta igång. Vi sätter igång. Och om jag säger nu 3, 2, 1. Jag ställer första frågan. Jaha. Är du redo på det? Ja. Okej. Är du redo? Vänta. Ja. Är du redo nu? Jag är redo. Så när jag säger Hanna 3, 2, 1, 0, då kommer jag säga första frågan. Ja. Och Om jag fortsätter. du måste svara om du vill svara. Eller nej. Du svarar om du vill svara. Ja. Annars säger du jag vill inte svara på det här och då får du ett får jag ett handikapp. handikapp. Okej. Då vill min första fråga är 3, 2, 1, 0. Min första fråga till dig är Hanna. Var jävligt snabb nu innan man får handikapp. Ja. Är när hade du sex senast och med vem? Det var ju med han killen som var här på en Vi vill ha namn, weekend. Hanna. Vi Men vill jag ha kan inte namn. säga vad han heter för fan. Det kan du ju. Nej. Du vill... Handikapp! Det In med är handikapp! jättetaskigt med Handikapp! honom. Jag kan ju inte säga vad han heter. Är han svensk? Nej. Nej, då spelar det ingen roll. Jo, men, Jag tror inte det är jättestor chans att han kollar på mina videos. nej men han... Inte två tjejer Folk kan ju- 30 plus som sitter och bygger pepparkakshus. Jag tror inte han är jättetaggad på det. Folk kan ju kolla upp vem han är. Måste Jaha, jag är han verkligen känd? säga Är han namn? känd? Alltså måste jag verkligen säga namn? Nej, det är ingen känd. Måste jag säga namn? Kan inte Jag bara frågar säga ju med det är? vem. Han var här och hälsade på mig en helg i Stockholm. Mhm. Och vi hade samlag. Hur många gånger? Vi delade kroppsvätskor. Åh fy fan vad osexigt sagt. Var det inte han du fick en ick på? Jo, vi är inte i dagsläget. Varför Vi fick du kommer en ick inte på honom? ligga igen liksom. Varför fick du en ick på honom? Men jag får ick på alla killar. Men släpper vi det här du Bea som står och är domare? Släpper vi det här att hon inte vill säga namn? Ja. Ja, Men jag tycker vilket land han kommer ifrån i alla fall. eller säg fanan. Nej, Nej fan, de kan jag inte säga. Landa. Land London. London. Mm. Okej, och jag vill veta varför du fick en ick. Alltså jag kände inte attraktion till honom. Okej. Var det bra sex annars? Ja, absolut, helt okej. Alltså det var inget att klaga på. Men tyvärr. Min fråga är, vad hände egentligen mellan dig och Fanny Lyckman? Ni hade ju en podd tillsammans, ni var bästa vänner. Och sen så helt plötsligt så Alltså det här, du kommer få fan för det här. Det kan jag säga till dig. hände någonting. Och vad hände? Du kommer få Du är fan inte, för det här. jag är inte den enda som har dumpat kompisar. Alltså du har också gjort det, vill jag bara poängtera. Jag vill dock bara säga att mitt blir inte lika dramatiskt som hos dig. Nähä. Ditt står på Aftonbladet. Okay? Ja, jag det- sköter mitt lite Du- behind the scene. Du, jag har också försökt sköta mitt lite behind the scenes, men Ja. det har inte gått så bra. Men det kan vi gå in på lite sen. Nej men så här, grejen är, jag kan svara på den här frågan. Ja. Vet du vad, jag är inte redo för ett handikapp, det kan jag säga till dig. Okej. Alltså Fanny och jag, du vet ju ändå det, vi var ju vänner alltså jättelänge. Ja. Alltså jättelänge. Ja. Fanny var ju liksom alltså vi var ju som systrar. Mm. Vi blev egentligen osams för att för det första växte vi isär skulle jag säga. Vi blev liksom mer och mer olika. Och sen blev ju min andra vän ihop med New Kid, Just det, hennes ex. hennes ex. Och det var ju känsligt. Ja. Och då krävde väl lite Fanny en lojalitet från mig att jag skulle visa att så här, det här är inte okej mot min andra kompis. Och att jag skulle ta avstånd från henne. Och jag kände väl så här, Nej, jag vill inte du- vara en del av det här. Nej, Alltså, du så här, borde inte vara inblandad i det, kanske. nej, för att den andra kompisen har ju ingen, hon känner ju inte Fanny. Nej, Så hon hade ju inget liksom att hon behövde vara Skyldighet. lojal mot, eller skyldighet mot Fanny. nej. Så jag var också så här, ska jag dumpa min vän som jag är lika bra vän med för att hon blir ihop med en kille som hon äntligen blir kär i. Ja, Och hon har haft jättesvårt att träffa någon och bli kär i, och så blir hon äntligen det. Ska hon då förlora mig för att det är Fannys ex? ja. Och det var ju också Fannys ex 4 år tillbaka. Så det var inte hennes ex för en månad sedan eller Nej. ett år sedan, utan det var ändå fyra år sedan. Jag menar, Fanny har ju liksom dejtat runt och jag menar, hon hade ju gått vidare. Så för mig kändes det nästan mer som en principsak från Fannys sida än egentligen vad det sårade henne. Ja, fattar. Och då- Men det här är mina tolkningar. Ja. Jag kan inte säga så här, Fanny är ju besviken på mig för allt det här. Alltså hon tyckte väl jag var en fitta här liksom. Ja. Som inte tog hennes parti här. Och jag vill inte ta varken hennes parti eller min andra Nej, väns du parti. ville bara hålla dig neutral i båda. Jag ville hålla mig neutral i det här. Jag vill inte vara inblandad i det här liksom. Och sen blev det ju känsligt då, för att eftersom jag känner den andra tjejen så blev det ju att vi då ibland hängde med Alex. Ja. Och det var ju känsligt för Fanny, vilket jag fattar. Ja. Så det blev bara jävligt infekterat ärligt Ja. talat. Men Och det var då podden tog också slut i samband med det. Ja. Liksom. det blev känsligt liksom. Vår vänskap blev liksom infekterad. Men sen vill jag verkligen förtydliga att så här, jag dör för Fanny, jag har inget ont att säga om henne. Jag tycker Nej. hon är otrolig. Ja, och jag kan verkligen tänka på henne ibland och bara så här, Och fan det är synd att sorgligt det blev- att det blev så här, för vi var verkligen som systrar. Förstår du? Ja. Alltså, vi hade varandras rygg i allt. Och den relationen saknar jag så mycket. Så jag skrev till henne Ah, det gjorde det? för typ en månad sedan. Ja. För jag stötte på henne på en brunch och så Och sa jag att till du henne saknar henne. och bara,
fan vad fint det var att se dig. Jag är så glad att du verkar må bra och allting. Och hon svarade samma liksom. Ja. Så det är inga hard feelings mellan oss. Nej. Hon blev besviken på mig, jag sårade henne. Hon sårade mig på andra sätt, men inga hard feelings. Så det var ändå så här ganska okomplicerat egentligen. Så nej, du fick inget handikapp, men nu jävlar. Okej, Anna. Jag ska inte gå hårt på dig än. Nähä. Men okej, vad omsatte du i år då? Ja, men det vill jag inte svara på. Jag tror inte ens att jag vet det. Nej, Och det känner jag. man pratar inte om Jag sånt. pratar inte om pengar. Nej. Yes! Ta in handikappet. Ta in handikappet. Fuck you. Vad är det för handikapp? Be vad är handen nu? Högerhanden rika. Högerhanden rika. Ja, det är första handikappet. Och Ja. den är ju ganska lätt. Ja. Du klarar dig på din vänster. Okej. Alltså du får inte använda höger överhuvudtaget. Nej, Så ja, det är den, jag botten. tar bort den. Ja. Då kanske jag får ställa en till fråga för att du förlorar. Okej. Men okej, eftersom du börjar fråga mig om Fanny. Exakt mitt i vår trevliga stund där. Får man tjuvkika på hur din sida ser ut? För den ser inte jättefin ut. Oj, varför är din jättefin? Ja, för att jag är liksom en artsy. Jag skojar. Nej, det här är verkligen så. Alltså varför har jag ingen tanke i mina grejer? Det vet jag inte. Ställ Ställ nu din fråga. Ja, verkligen. Helvete, verkligen. Vad hände egentligen med Stella tänkte jag säga. Men jag ville hellre fråga, när pratade du med Stella senast? Jag skrev faktiskt ett sms till henne. För det första så sa jag ju grattis till henne faktiskt när hon fick sitt pris. Vad gjorde du det? Ja, jag skrev grattis på sms till henne, inte på Instagram. Gud, du blev en sån snackis tycker jag. Jag vet, och jag bara, jag hade ju med sagt grattis, så kan alla bara sluta. Alltså folk tror att de vet så mycket. Du som bara inte- snälla berätta för dem. Nej, men folk tror att folk måste försöka liksom se en liten större bild, Jag känner vet. jag ibland. Så jag skrev till henne då och grattade henne för det priset. Svarade hon då? Ja. Och sen så... Vad skrev du? Typ grattis bara. Ja, du är så värd det, så här, gud vad kul typ. För jag tycker ju att hon är värd det. Hon är jätteduktig Ja, i gud, ja. liksom. Hon var jätteduktig och allt. Sen så kom ju det här poddavsnittet ut då. Och då skrev jag faktiskt till henne igen. Jaha, med Kinsa då? Ja, Kinsey Ja. och Ines podd. Att jag var så fan, jag har ändå försökt liksom Reach out. att inte, ja det framförallt, men jag har verkligen försökt också när jag har fått frågor i intervjuer och tidningar att så här, men jag vill inte typ prata om det för jag känner att så här, jag vill ha det. Det är en grej mellan er. Det är en grej mellan oss och det går typ inte att berätta allt heller för att det är så mycket, det är så infekterat liksom och har varit länge. Men det här är så tråkigt också för när det blir så här så vill ju alla bara hitta typ så här. Varför la ni ner podden? Ja, exakt. Och så vill de hitta typ ett svart får. Ja. Eller säger man så? Ja, jo men att de vill hitta någon som så här. Hur går det med din vänsterhand? Behöver du hjälp? Får du hjälpa mig? Nej men så jag skrev faktiskt sms och var så här, jag känner mig lite ledsen och besviken över det här för jag tycker att den här bilden alltså, det är väldigt orättvis jämfört med eller mot vad faktiskt som har hänt. Jag tycker att det här var, jag vet inte. Ja. Så att ja, det var det. Och vad svarade hon på det? Och det har löst sig nu. Ja, jag vet inte. Alltså jag vet Men ni inte. kanske har olika bild på vad som har hänt och vad anledningen är. Alltså det är väl det. Ja, vi har väldigt olika bild på vad som har hänt. Alltså, nej men alltså Alltså det här vet inte ens jag. Jag vet inte du egentligen. vet, Nej, jag vet inte egentligen varför ni la ner podden. vet inte du det? Nej, varför la ni egentligen ner podden? Det vet inte jag. Nej, då kan jag säga det till dig sen. Men det är... Jag vet inte hur jag ska säga det. Alltså jag vet ju att ni la ner podden för att hon träffar väl en kille. Nej, det är inte därför. Det finns väldigt mycket till den här... Alltså väldigt mycket grejer som har hänt. Liksom. Okay. Men ni är i alla fall sams. Sams och sams. Alltså jag vet inte om vi... Alltså... Kommer ni bli vänner igen tror du? Jag tror, det kommer inte bli som det har varit liksom. Nej. Men du skulle inte ha problem att vara i samma rum med henne? Just nu känns det mer infekterat än vad det var innan. Ja. För du känner lite sårad? För jag känner mig sårad över det här poddavsnittet. Okay. Av massa olika anledningar. Så att det är ju det som har gjort lite tycker jag. Innan det var det fine från mitt håll. Var det ett svar på frågan? Ja, det funkar. Vi behöver inte gå in mer på det tycker Nu vill jag att du ska få ett handikapp så nu kommer jag ställa dig en jobbig fråga. Nej. Jag undrar vad ditt mest betalda samarbete är. Vad har du fakturerat? Vad är liksom mesta För belopp? ett samarbete? För ett samarbete. Okej, in med handikappet. Du vill inte heller prata pengar? Nej. Okej, handikappet. Min hand ryker nu Hanna. Va? Alltså det går ju rykten på stan va Hanna? Om att du har legat med en känd kille här i Sverige. Aha. Jag behöver inte säga några namn. Men om du väljer att svara på den här så vill jag att du säger namnet. Ja men det är en känd kille som jag tror att nästan alla i Sverige vet. Ja det gör de nog. Min mamma dör ju för honom till exempel. Oj, okej. Ja hon dör ju för honom. Hon är ett fan. Ja hon är verkligen ett fan. Ja.
Så om du vill berätta om den här kvällen, natten tillsammans som ni hade, så får du då säga namnet. Okej, då kommer jag säga att då vill jag gärna ha ett handikapp direkt. För det här är inget som jag absolut vill prata om överhuvudtaget. Jag älskar att vi har ställt frågor som vi verkligen vet om vi inte vill prata om det. Så ge mig ett Okej, handikapp! då kommer de här Ge mig ett glasögonen. handikapp och nu ska jag skynda mig med mitt ena handikapp. Nej, vart ska du? Du ska Va? ta handikappet. Ja, men jag har inte fått Jo. den! Ja, okej. Nu får jag använda båda. Nej, jag har fortfarande bara vänster. Åh fy! Fan! Fan, men jag kommer bli synskadad av att vara på med de här. Nu är de hemska. Ser man att jag har stora ögon? Nej, det tycker inte jag. Åh herregud. Visst blir man yr? Nej men gud, nej men alltså vänta, vad i helvete? Jag vet. Min fråga, Klara Tomboy. Vilken stor influencer... Oj, Jag tänker inte på det, det är Nej. bara bakom kulisserna. Vilken stor influencer stör dig mest och varför? Men gud, ge mig handikappet. Ja, du vet svara på den. Vill du inte? Är du seriös? Vadå, vill du det? Nej. Jag kan ställa tillbaka den Nej. till dig, vi kan köra den på en gång. Nej. Hanna, vilken stor influencer. Åh fy fan! Nej, det här var det sjukaste. Det här var, jag mår illa av det här. Jag kommer nästan blunda för det kommer inte vara enklare. Hanna, säg då, vilken stor influencer stör dig? Det kommer jag inte svara på heller. Och nej, in med till handikapp Lanna. Tamba Klara. Nej, du får inte ta den. Jag skojar. Alltså gud, jag blir helt yr av det här. Oj, oj, oj. Alltså gud, jag blir jätteyr. Hanna, alltså jag ser ju allting. Det är ju inte det. Nu är det, Det är som att här är det klart för mig och då är det förstoringsglas. Jaha men gud, man kan göra så här. Jo men Hanna, det är fortfarande... För det här är ju sånt som inte ser långt ifrån, eller? Nej. Ser de här nära eller långt Hanna, ifrån? det är fortfarande förstoring. Det är ju här, men allt är ju jättestort. Tomten är ju för fan lika stor som mitt fucking huvud. Det här ser ut som en stor marshmallow. Ja. Det är liten. Okej Hanna, fram med din arm, du ska få tens. Nej. Jo. Men vänta, jo. Sluta, nej. Men den är ju bara på 10, vi gjorde det på 30. Jag skiter Du har i inte ens det. börjat röra. Jo, men jag håller ju still. Jag håller ju... Hanna. Jag får fan... Nej. Det här är jätteobehagligt. Det här är jätteobehagligt. Har du ångrat att du kanske vill... Nej. Jag vill inte. Hanna, gå. Klara, du måste sänka! Du måste sänka! Nu måste vi jobba. Jag försöker ju! Vi måste jobba. Ja, men du måste snälla sänka! Du måste sänka, jag får panik. Jag har inte höjt. Sänk! Men jag har inte höjt. Jag har inte höjt. Nej, sänk! Jag vet inte vad jag ska göra. Sänk! Jag får panik! Nej, Jag har sänk mer! Sänk mer! Jag ser ju ingenting. Mer, du måste sänka! Mer, du måste sänka, jag får panik! Men jag har ju typ... Jag har Vad ser typ man stängt nu? av. Den var ju... Vänta. Aj. Nu tar vi ett djupt andetag. Åh gud. Gud, jag blev så... Jag är så svettig. Alltså, Vänta, jag är svettig. Jag håller på där. Alltså, men varför har inte du glasögon på Jag dig? har haft på mig dem hela tiden. Han har sett på Tro dig. mig. Och gud, alltså det här var jätteobehagligt. Va? Fy fan vilken vidrig maskin. Det känns som att man vill få psykos. Men lyssna, jag gjorde det här en gång. Jag ser inget heller. Vi satt så här. Måste den här vara på fortfarande? Nej, Hanna. Måste den, kolla mina fingrar. Måste den vara på? Hanna. Men det ökar så Nej, jävla men det är mycket. bara på Ja, 10. lugn nu. Det här Ja, räcker. nu, Okej, nu. tack. Ja. Din son vet ju jag vad han ska heta. Ja. Nu har den stängts av lite. Jag kan sätta på den lite Men, mer. ja, men det var ju du som Men sa att det jag gör inte mig fick. lite. Stopp nu. Din son vet jag vad han ska heta. Vad ska han heta? Vad ska han heta om du ska berätta? Inte jag heller. Jag kan inte heller använda min arm. Jag måste kolla nära för jag ser inget. Vad ska han heta? Vad ska
Vad ska du så? Jag får panik av din jävla fittgrej. Vad ska din son heta? Kan du svara på frågan? Nej! Ge mig ett handikapp! Ge henne tens! Ge henne tens! Och det är nu! Det jag säger det till er. Nu ska hon fan få känna hur det känns med den här jävla grejen. Nej! Oj. Det fattar i mitt Du kan ju inte styra. Jag gör detsamma för i helvete! Vi har samma! Ja, men jag säger till dig att det är Aj! Snälla. Stäng av! Jag får panik. Okej. Jag kommer aldrig mer gästa din YouTube-kanal. Va? Nej, vad tråkigt. Aj, gud, vad ont det Det gjorde. är jätteont. Har du varit med om det här innan? Med det här sagt så vill jag nog säga Gud. Jag vann ju fina sida i alla fall. Det kan väl de få avgöra. Antingen den sidan, jag tycker inte den var så fin faktiskt om jag ska vara ärlig. Nej. Eller den. In och rösta vilken sida ni tycker. Hanna, Jaha. tack för att du har, den är helt blöt och så. Tack för att du har gästat. Vad kul vi hade. Jätteroligt. Gud vad kul. Det var kul att gästa dig. Ja. Tack för att ni kollade. Hej då!